Ja, hej, jag heter Jan Rudberg. Jag är den lyckliga ägaren av den andunge som snart kommer att sjösättas och döpas här på Stockholms båtsnickeri. Jag har haft en dröm under många år att ha en dagseglare. Jag är gammal seglare, seglat i stort sett hela mitt liv. Ja, som sagt, nu är det dags att sjösätta. Och det jag också vill säga är att en sak är själva båten och själva bygget. Men de människor, den entusiasm och den kunskap som de har här på Stockholms båtsnickeri är helt beundransvärt. Ja, nu har vi kommit fram till den stora dagen, till sjösättningsdagen. Det är onsdag och det är i början av oktober. Vi har valt att sjösätta båten nu för att den ska testseglas. Kunden ska få känna lite vid och se om det är någonting man vill justera. Att bygga en båt är ofta enklare än det vi kanske håller på med ständigt jämt. Vi renoverar ju båtar mest, men när man nybygger båten så kommer man till helheten. Det är allt som ska bli klart. Håller man på att renovera, då är det en del man ska göra klart. Så att det är många små bitar på slutet som ska dit. Och vad är mest komplicerat egentligen? Ytbehandlingen är en jättestor del. Det är många lager som ska på om man vill ha hög finish. Det är det som skyddar båten också för framtiden och skapar den till en god kvalitet. Men det är alla små beslag också som ska göras. Så det är skruvar som ska vara den längden eller en skruv som ska vara den längden. Man kapar skruvar och man fixar till gängorna på skruvar och beslag ska anpassas för att kunna sitta på båten. Det är mycket detalj. Små detaljer hela tiden. Att bordlägga en båt, att spanta en båt, det är inte så svårt egentligen. Att lägga däck, det är inte så svårt. Men det är svårt just när man står där. Men så här, bakåt, så när man tittar bakåt så är det kanske beslag, montering, små lösningar som är det som tar tid. Ja, förr i världen här på Fisksätra varv där vi är så var det ju inte ovanligt att man sjösatte båtar. Jag har hört rykten om att det har byggt 6000 båtar här. Men det var ett bra tag sedan det byggdes en hel båt i mahogny. En av de mindre båtarna kommer ligga bredvid en av de absolut större båtarna. Här ligger Beatrice Aurore, Skärgårds 150. Och här kommer vi sjösätta andungen. Andungen har namnet Dunet. Så när Dunet kommer i sjön så kommer de bredvid Beatrice Aurore. Och där ska hon få sin mast på.
Ja, det här är en underbar känsla. Det är svårt att föreställa sig alltså det här, efter den här dryga året liksom, att nu sitter man här med båten i sjön. Och det är ett mästerverk. Det är ett mästerverk. Det har aldrig byggts en vackrare andunge. Det är jag 100% säker på. Helt otroligt. Vilken finish och vilken kvalitet. Helt otroligt. Det var mitt enda bidrag till detta. Jag fick nöjet att olja in. Att ta de första penseltagen med olja. För hela båten bakades ju in med 130-gradig linolja av hög kvalitet. Och det var en speciell känsla och härlig doft också att få lägga på det på däcket. En härlig känsla. Men så känner man sig ju delaktig lite grann. Jag har varit här varje vecka i över ett år och fått så att säga, se alla olika faser och steg i bygget. Och det har varit så lärorikt, verkligen. Och nu sitter man här med en segelfärdig båt. Det är en lyckokänsla som är svår att beskriva. Ja. Ja, kära vänner, jag tänkte säga några ord, men först så är det ju här ändå ett dop. Och jag sa till Andreas att dopet ska vi göra med familjen närvarande på Korsholmen här nu på lördag. Men om jag hade frågat vår andunge hur hon hade velat ha det, så hade hon velat ha ett sjösättningsdop och ett hemmahamnsdop. Och därför så kommer vi att förrätta nu ett dop nu. Och det går till på följande sätt. Ditt namn skall vara Dunet. Må välgång följa dig på haven. Skål och lycka till. Skål. Skål. Jag vill säga det, hörni, att en dröm har gått i uppfyllelse. Jag har i flera år närt en dröm att ha en liten dagseglare vid bryggan. Jag har seglat hela mitt liv, men jag har gått och sugit på det här i flera år och funderat på vad ska jag ha för båt? Hur ska jag kunna förverkliga den här drömmen? Jag är inte ute efter en segelbåt, men jag är ute efter någonting som kan förgylla livet. En upplevelse, någonting att njuta utav. Så en träbåt. Så fick jag syn på en drake nere hos Sune Karlsson och ringde till Andreas som kom ner och knackade och sa ja, och så var det var ju för avancerat. Och så småningom växte det här fram. Och Andreas föreslog, men en andunge då? Vore inte det någonting? Och på den vägen blev det. Och sen är det ju också så att hemmahamnen kommer att bli på Korsholmen i Baggen. Och det är klart att det är en speciell känsla när man då vet att vi är granne med gamla Neglingevarvet. Och under resans gång, när jag varit här nästan varje vecka under ett helt år, så har Andreas berättat, och jag har hört från er också, hur det man gjorde på Neglingevarvet, den svenska träbåtstraditionen, hur mycket som ni har plockat upp och hur mycket som lever kvar. Sverige var ju, du säger Europaledande, men det kanske till och med världsledande i många avseenden. Så det känns ju som man lite grann håller en tradition vid liv här vid Baggensfjärden. Ja, det här är en båt, men jag skulle säga att det är ett konsthantverk. Det är ett konsthantverk. Det är att man säger att man bygger en båt. Men det som har slagit mig under alla stunder här, det är att hela tiden har diskuterats former, linjespråket. Ni har lagt en enorm mycket vikt vid det estetiska i detta. Så det är så mycket större. Det är så mycket större det här än att bara bygga en båt. För det är det konstnärliga och den känslan och den har vi fått uppleva idag. Det är nog helt otroligt vad fint det är. Och det är klart att det är ett hantverk. Alltså det är ett hantverk, det är mästarklass. Alltså.
Nu slänger man alltid ur så säger det världsklass, men jag skulle säga att det här är världsklass. Och det är det vackraste, definitivt den vackraste handuggen som har byggts. Men alltså en sak är då er yrkeskompetens som man har sett. Men det som också har varit så fantastiskt att se liksom glöden, alltså entusiasmen. Som också är ett tecken på att ni tror jag trivs väldigt bra på er arbetsplats. Man känner liksom denna glädje över att få vara med och skapa en sån här båt. Och det har känts varje gång jag har kommit hit. Det har varit ett välkomnande, det har varit ett lärande och det har varit härligt att få lära känna gänget på Stockholms båtsnickeri. Slutligen, jag ser det här som någonting väldigt varaktigt. Jag menar, allting idag, samhället, allt ska gå så fort. Det ska köpas, det ska levereras, det är slit och det är släng. Det här är någonting som är en satsning för framtiden. Jag menar, jag fyller 76 om någon vecka. Vi har tillsammans 6 söner, jag står för 5, Ulla för 1. Jag ser att det här är någonting som ska kunna finnas kvar i generationer framöver. Och då när det behövs en liten uppputsning så ringer man bara till Stockholms träsnickeri, båtsnickeri och får hjälp. Så hörni, tack för allt ni har gjort. Tack för att ni har gjort det här möjligt för oss. Skål! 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 Tack ska ni ha. Tack. Helt fantastiskt. Ja, jag tänkte alltså för att kunna njuta lite grann av ytterskärgården, va, så tänkte jag har 2 söner som har ställen ute vid Sandhamn och att lägga sig där ute i Trovill på Svajborg och ha båten liggande där någon vecka eller 2 och kunna utgå därifrån och segla ut i ytterskärgårdarna. Det blir ett litet projekt nästa sommar. Alltså, den där känslan mellan lite större båt och liksom jolly-känsla, på något sätt så känner jag att man har lite både och. Va? Det känns rejält och stabilt, samtidigt lekfullt. Vem vet, om många blir sugna på det här nu så kanske det blir en liten andunge klassad på baggen så småningom om några år.